Ja, tjena, tjena! Den här videon riktar sig till animationseleverna på Cybergymnasiet först och främst. Och det gäller uppgiften animera frame by frame. Och i den uppgiften så hade ni lite olika alternativ att välja sådär, vilket program och lite vilken teknik och sådär. Och ett program som man kan använda om man vill, det är Adobe Animate. Det är ett vektorbaserat program. Betyder att man kan förstora och förminska och ändra saker, formen, utan att det blir pixligt. Kvaliteten försämras inte. Det blir lite annan stil än om man skulle rita i till exempel krita eller Photoshop. Okej, och jag ska bara ta nu i lite intro här till själva animationsdelen eller timeline-delen i Animate. Ja, då har jag öppnat det här och jag börjar med att skapa ett nytt dokument här uppe. Så i det här fönstret så väljer jag för min del fullständig HD. Klickar på den en gång. Då får jag bredden 1920x1080 på höjden. Bildrutefrekvens står i 24 här. Eftersom vi gör frame by frame kanske vi sänker den ordentligt. Däremot så kan det finnas problem om jag sänker till lägre än 10. 10, 12, 15 där kan jag hålla mig till. Det finns lite olika anledningar till det. Det har att göra med hur vi exporterar ut det sen. Men jag kör på 10 då då. Det kan man ändra i programmet också sen. Men jag kör på skapa sen där. Sådär. Där kom det. Och då ska vi se. Jag ska först och främst se till att fönstren är där de ska. Och det kan ni, om ni inte är likadana som jag, så går ni till fönster. Långt nere arbetsytor och då har jag grundläggande. Återställ grundläggande tar jag nu. Ja. Och nu har jag senaste versionen av programmet också, 2020 här. Okej, jag kan zooma med kontroll och scroll om jag har en mus. Jag kan hålla ner mellanslag, får jag en hand och kan flytta fönstret så här. Okej, om jag har en penna då kan jag fortfarande hålla ner mellanslag på tangentbordet och flytta. Så. Och zooma, det var lite knepigare, men jag höll ner kontrolltangenten och så höll jag ner pennan och drog lite så här åt sidan. Då kan jag zooma direkt utan att trycka några andra tangenter eller någonting. Ja. Annars har ni här uppe visa allt eller visa bildruta till exempel där. Så zoomar ni. Okej. Här nere har vi en timeline. Jag drar upp så vi ser lite mer av den här. Okej, då ska jag börja med att rita någonting här. Jag tar pennan, eller penseln tar jag för min del. Jag gör så här också. Jag ska ta fram fönster på högersidan här. Klicka på den här lilla dubbelpilen längst uppe till höger. Där. Så jag får upp det här fönstret. Står det egenskaper och lite andra saker här. Egenskaper har jag. Och där har vi till exempel storleken på min pensel. Och färgen kan jag ändra här nere. Okej, jag tar pennan nu. Och så ritar jag på någonting här. Och jag står på alltså frame 1, ruta 1 här nu. Och då kör vi på här. Okej. Sen hoppar vi till ruta 2. Där ska vi infoga en nyckelbildruta eller en tom nyckelbildruta. Jag gör så här att jag högerklickar på den med musen och tar, där har vi alltså infoga nyckelbildruta eller tom nyckelbildruta. Vi har också vanlig bildruta. Bildruta ska vi välja när vi inte ska förändra någonting i bilden. Då ligger det stilla. Nyckelbildruta och tom ska vi ha när vi ska förändra och animera. Så jag kan ta tom nyckelbildruta först. Klick. Då står jag på ruta 2 och bilden försvann. För att se en skuggbild av min förra bild så måste jag plocka fram Onion Skin på engelska eller cellanimering. Den knappen har vi här. Klicka på den, då får vi fram skuggbilden här. Och då kan vi alltså nu rita nästa bild. Och så förändrar vi någonting på den då då. Sådär, och fortsätter på det här sättet. Om man istället för att högerklicka om man så kan man, nu ska vi se, tom nyckelbildruta. Jag trodde man kunde ta F7, vi ska se det. Om jag står där, trycker på F7.
Jajamensan, det stämde. F7 på tangentbordet, snabbkommandot för en tom nyckelbildruta. Och då tar vi och gör en ny. Så, och så blir det en sur mun här. Tut, tut. Och då kan vi spela upp här. Tut. Och då slår jag av onion skin och så ser vi lite tydligare så. Jättetjusig. Oj, där var det en sån till. Okej, men ni har ju principen där. Det andra alternativet, det var högerklicka på nästa ruta och ta nu istället för tom nyckelbruta, ta nyckelbruta bara. Det betyder att klick, jag får en kopia av den förra bilden som ligger här. Och det betyder att då får jag väl förändra någonting på den här istället då. Och då kan jag göra det på lite olika sätt. Vi säger att jag suddar bort här. Där. Ah, ni har jag suddar bort och så ritar jag till. Jag slår på onion skin igen här. Så. Så det är ett alternativ också då. Och tom nyckelbildruta, snabbkommandot ska då vara, nej inte tom, utan vanlig bildruta, nyckelbildruta är F6 ska det vara. Så om jag står där och så trycker jag på F6, då fick jag en kopia och då kan jag fortsätta jobba och trixa. Så det här är grundprincipen. Och då fattar ni också om ni har en animation här och så har ni en bakgrund som ligger stilla bakom till exempel. Då får du skapa ett nytt lager. Där plustecknet. Nytt lager, lager 2. Och så har vi då, ritar jag någonting på det lagret. Jättesnyggt, jag ändrar färgen bara lite här. Ja, och då får jag dra ner det lagret som ligger bakom, som det ska vara en bakgrund till exempel. Och då finns det, då fick den lika många frames som de jag skapat där uppe redan. Men det kan jag förlänga, självklart. Här är det bara bildrutor som ligger i de här gråa. Så vill jag till exempel här borta på ruta 6, vi säger att, eller ruta 5 här, här ska det komma en annan bakgrund. Då kan jag göra så här, högerklicka på den, infoga tom nyckelbruta och så gör jag en annan bakgrund på den. Och då ser ni att på bildruta 1 till 2, 3, 4 ligger den första bakgrunden och sen på ruta 5 då kommer nästa bakgrund. Så det här är lite olika principer för hur det funkar i Animate. Och sen så behöver ni flytta bildrutor och sådär, då kan ni till exempel det här ska ni lägger jag längre bort i timeline, då betyder det att jag klickar först på bildrutan, så den är aktiv. Sen håller jag ner musen och drar åt sidan. Så ser ni att då förlängde jag där. Vi säger testa den där till exempel. Klickar, släpper musen och drar. Och då har jag förlängt bild 4, så den ligger nu ända hit. Och så ruta 15 kommer nästa bild. Okej, och då betyder det att nu kan jag lägga in andra keyframes här om jag skulle vilja göra det förstås. Okej, jag hoppas att det var lite basic grejer. Sen när ni har gjort er animation, då ska ni exportera ut det här. Då går ni till arkiv, exportera, exportera video media, klick. Och då storleken stämmer där, hela filmen. Och format H264, då får ni ut det alltså som en video. Och här kollar ni var den ska ligga någonstans. Temp. Jag döper den här till något jättedumt bara, så det är lätt att hitta den. Spara. Och sen står det så här, starta Adobe Media Encoder Render Queue omgående. Om den är ibockad, om jag klickar så här exportera, då kommer medieencodern starta nu. Och automatiskt kommer den köra ut det till en video har jag för mig. Då väntar vi på medieencodern ett ögonblick. Så det betyder att ni måste också ha medieencoder-programmet installerat. Det är Adobe också förstås. Så där, nu har det kommit upp och då väntar vi lite till. Där kom den blåa raden upp. Och då börjar den bearbeta det här automatiskt. Okej, då kollar vi var den hamnade då. E-temp. Temp. Och då hette den det där fiffiga. Där. Det är en MP4-fil. Om jag spelar upp den så ska vi se. Och grejen är den att om ni inte kan spela upp den här så behöver ni kanske ladda ner VLC-spelaren på nätet också, gratis. Om det inte går.
Okej, men grejen var den där med hastigheten, för om jag kollar här, jag gör så här, återställ. Om jag klickar här på den blåa texten så kollar vi inställningarna för den här videon. Och det är som sagt en H264-fil här. Om jag kollar ända till video där så kan jag då, här står det bildrutefrekvens, den är inställd på 10. Om jag bockar av där så kan jag ändra bildrutefrekvens som filmen ska bli i. Och då ser vi att då kan jag inte ändra till lägre än 10. 10, 12, 15 kan jag ta, 24 och 25 och så vidare. Så det är därför jag tänkte att ni kanske ska hålla er till 10 eller 12, 15. Ni kan också alternativt exportera ut det hela till en bildsekvens istället för en H264 MP4-fil. Och då kan ni ta in den här bildsekvensen sen i After Effects och bearbeta och fortsätta jobba med den där. Okej, jag hoppas att ni fick lite mer koll på det här. Okidoki, då säger vi det. Lycka till!